Vi behöver tips om gula och ljusblå. Och vi gillar inte skvallertacker som heter Mia som står utanför någon så här surfshop. Alltså jag kröp i bajs, Johan gömde sig som aldrig gömde sig förut. Och ja, Mia bara, jag ser den, jag ser dem. Alltså ja, det, Mia, du kommer hamna på mitt julbord i vinter. Trött på det här. Julbord i vinter på dig. Snälla, snälla. Varberg, kockar. Ja, ja just det, ut och leta kockar. Nu är lunchen över, ut och leta. Ut och leta, vi behöver hjälp. Tack. Hej.